Men hur blir man ens varm? För vi har ju bättre päls. Eller alltså, vi har ju trollhide typ. Fast det är inte så varmt kanske. Hur blir man varm? Måste man ha typ torch och skit? Jag har lärt mig Game of Thrones att man blir varm om att knulla. Sant. På riktigt? Ja, så det är det jag ska göra. I'm kind of freezing right now. Yo, I'm coming boy, I'm coming. Oh, nice, right here. Unlucky, hardcore. Wait. Let me just wait. Oj! Let me just... Yeah, yeah. Yeah, baby. Yeah, oh. Yeah, baby. Shit, är det Meng som håller på att göra kol här eller? Literally Meng håller på att göra kol. Har du Meng? Han har så dag på din mat. Jag vill ha körm! Jag vill ha körm! Hot sexy baby sexhouse! Va? Vilken vad är det här? Tank girl, kolla på skärmdelning. Eller på bara här. Oh, vänta, grabbar, har jag förstått det här rätt alltså? Ni har ett himla hot sexy babe sex house. Och sen får jag bo ett himla sju lär borta! Vad är det här? Ja. Men så blir det när man är eftersläntare. Det är legit Shrek Betrayal när åsnan inte får sova inomhus. Ja, legit hot sexy babe sex house. Liksom, what do you mean? Manne? Mm? Jag har någonting gott till dig, men... My lord! Är du redo? Mm. Vart är din säng? Här uppe. Hoppa upp. Perfekt att du står där också, för nu ska jag ge dig korv. Du ligger med huvudet åt precis rätt håll. Oh. Legit. Du legit bara drog en big slap på. Vad tycker du om den? Den var nice. I need help to kill this troll. He's camping my loot boys, please. Vart är du? Ja, dog. Jag kommer att spana i huset. Pilla i AFK. Mm. Ja, det är på väg hemma. Ja. Ja, tack jättegärna. Kaffe, frågetecken. Ja, tack jättegärna. Alltså, ni tror inte jag fick en kaffemaskin när jag fyllde år, eller? Fick du? Ja. Fast det är ingen som du tycker om det. Baby! Ser du, men är jag... Asnära? Oj, vad... Det är jättesvårt att... Ser jag rätt? Ja. Ja, det är bara att trycka på A och D. Ja, men... Okej, men då var ska vi försöka hoppa på någonstans? Här. Vattnet åker upp ändå. Vad är det där? Kör. Korall? Skit! Jag kan springa, jag har ingen loot på mig, legit. Jag springer upp och lootar skiten. Vad är det som sticker så... fram? Det är typ korall. Vad är det? Abyssal barnacle? Abyssal barnacle, hello. Ska vi mina den? Nu om det går såhär. Jajamän! Hello. Boys. Det känns som att någonting inte är jätteglatt på att vi gör det här. Vi kan ju harpoons! Och något annat. Det känns som att det här kan vara ett djur. Legit alltså. Ja, det här är något som lever. Legit. 100%. Abyssal racer, abyssal... Boys, jag tror att den här ön... Vad händer med vår båt? Den är där nere. Shit vad det skakar. Varför låter det... Alltså... Okej. Alltså min skärm är inte vacker att kolla på. Boys! Alltså... Vad händer? What? Boys! Boys! Jag drunkar nu. Nej. Jo. Nej. Jag har ingen stamina. Kommer du fram? Jag vet inte, den är...
vattnet på andra sidan. Den sjönk när ön. Och med. Okej. Okay. Kan du komma och hämta mig? Stå stilla man. Jag är kvar. Holy shit. Ön bara sjönk. Blev... Nej. Boys. Nej. Va? Varför shit. Är vattnet helt svart nu? Kom det igen. Försvann man. Vad tråkigt. Var det där? Jag vet hallå? Inte. Vad händer? Boys, jag vill inte drunkna eller typ något ska döda mig. Tänk om man kommer tillbaka. Vad var det där ens? Jag vet inte. Jag var typ en fet sköldpadda typ. Ja. Hallå? Det måste ha varit det. Hallå, trädet landade typ här. Hallå? What? Hey. Worthy? Are we worthy enough? Hello? Any going to Valhalla today? Legit, vi drar till den. Jag vill bara svänga höger. Oh. Holy moly. Åh, kolla! Det är sådana där! Oh. Det är sådana i shoppen! Det är dra hit den, Bille! Dra hit den! Plane! What? Men vi hittade den där kan man tamea, obviously, för att shopkeepern hade en sån där. Åh! Oh. Det är flugor! Death Squito heter den. Ah! Nej, du var inte där. Ja, grabbar, bra! Boys, det är hjortron! Vi måste härifrån! Gör de mycket damage, eller? De one-shotade ju ja. Mink! Båten! Ja, ni är lite långt från mig, alltså. Ja, man har jättemycket ja, damage. Ja, du de one-shotade mig också! De gör jättemycket damage! What the fuck? Alltså, BRB. Vänta, ni dog alla. De träffade båten. Men de stunnade mig. De kan inte träffa mig när jag sitter ner. Tja, Bille. Vet du hur långt bort det är, eller? Ja. Bro. Aj. Vad är det för Death Squito som har sönder en hel båt? De dunkar in för 40 de damage varje gång de slår i båten. Boys, vad gör vi? You died! Alltså, vad är det?